Jag fick den av kompisarna på födelsedagen. Jag fick den av min pojkvän på Alla hjärtans dag. Det kändes coolt. Jag blev jätteöverraskad. Jag fick den av mina barn på morsdag. Jag fick den nog för att han ville visa hur mycket han tycker om mig. Jag tror att den ligger där uppe någonstans. Det är inte riktigt hans stil, så det var gulligt. Ge bort en stjärna på himlen som present. Gå in på mystar.se eller ring 020 275 000.